hejsan! Nu är vi tillbaka med en ny matlagningsmukbang. Vi har, här är min son, Christian, som vanligt. Han ska vara med och hjälpa mig idag. För att det ska gå lite fortare, tänkte jag, men det går ganska fort att göra. Vi ska göra en matlagningsmukbang i tacos. Hoppas att ni mår bra. Roligt att vara tillbaks. Vi har fått förfrågan att göra en makabang med tacos eller någonting. Så vi tänkte att vi skulle göra det. Så vi börjar. Ska vi se. Nu ska jag se så att allt hamnar rätt. Hamnar rätt här också. Så där ska vi se. Då börjar vi. Christian ska göra... Han ska steka köttfärsen och göra köttfärsen och det är klar. Och sen ska vi lägga det i denna. Och så ska jag göra sallad. Ofta så lägger man ju alla olika grejerna i olika skålar. Men vi brukar lägga allting i en och samma. För att det är nästan enklare. Alltså vi vet ju alla här hemma hur liksom vi tycker om att ha i, så att vad vi tycker om att ha i. Så därför brukar vi lägga ihop allting i en och samma. Nu ska vi se. Ska börja. Jag börjar med att göra salladen och han ska fixa köttfärsen här. Istället för liksom lägga allting i en och varje skål så tycker jag att man kan lika gärna blanda allting. Så bara ta en vad heter det, sked och sleva i allting, för det blir ändå blandat. Så ska vi se. Och alla gör ju sin tacos på olika sätt. Men ja, alla har ju mycket såser i. Och, fast vi brukar tycka om att ha mycket såser och sånt i. Eller hur? Mm. Så nu har jag gjort tomaterna. Så. Och så ska vi gå över till gurka. Jag ska skölja av först och klart. På tal om det, så har vi majs också. Jo, jag hoppar när det gnisslar. Då har vi en burk majs. Och så ska vi ha isbergssallad gulöt i också. Jag har redan sköljt den här salladen tidigare.
som ni ser så står Christian här och steker köttfärsen. Han har sitt lilla sätt att steka på. Men det brukar fungera det med. Sen ska vi ha lök, jullök. Du, hade vi någon ost efter? Ingen ost. Nej. Då får vi ta någon ost och vila. Nu är det... Det glömde jag faktiskt att ta bort. Det är... Ja, så kan det vara ibland. Ingen som gillar allt för tjockt eller för stora bitar av lök heller. Det är gott med lök, men det får... Ändå var det lite sådär. Går det bra för dig? Ja. Salladen klar. Jag kastar lök. Nu är salladen klar. Så. Och sen kommer vi blanda runt det här. Kommer jag ställa sallad på bordet. Jag kommer att ställa jalapeno på bordet som vi har. Jag kommer att ställa tacosås på bordet. Jag kommer att ställa gräddfil på bordet. Och sen en burk majs bredvid. För det är för att jag älskar ju majs. Så jag vill gärna ha lite extra bredvid brukar jag vilja ha. Då lägger vi en skål. Nu ställer jag det på bordet så ska ni få titta på när Christian gör färdigt köttfärsen här. För att kunna ta grejen inne. Så.
Den är färdigstekt. Mm. Och så står han här i bakgrunden och vad heter det, håller på och river lite ost. Eftersom att... eftersom att jag glömde köpa riven ost. Så det är det som låter för järnligt just nu. Jag ber om ursäkt för det där ljudet, men som sagt, han står och river ost som här, Christian, här, som vi ska ha till tacosen. Och nu ska jag flytta, vad heter det, kameran, för att det blir faktiskt en sladdar och allt. Här har vi allting på bordet och här kommer vi tre eller fyra och sitta. Tre menar jag, förlåt. Vi får väl luta oss framåt lite grann om vi ska synas också. Så. Så, här har vi osten som man har rivit. Så ska vi ha glas och dricka. Och idag känner jag för att jag ska få dricka lite Cola Zero. Det finns ju de som inte tror att jag dricker vanlig Cola Zero, för de får ju för, har ju fått för sig att jag dricker vanlig cola, för att de tror att jag gör det, för de tycker att det ser ut som det. Kan du vända på den, Christian? Nej, rör inte den. Vänd bara på skärmen. Nej! Så är jag, precis. Här ska ni få se. Det är Zero. Det ser ut som precis vanlig cola, men jag dricker inte vanlig cola. Jag har slutat med vanlig cola för länge, länge sedan. Så när man äter så här gott, då vill man ju ha. David, du, varför gör du så? Du kan gå och värma dem i 20 sekunder eller någonting. Christian, jag tror du får böja upp den lite ändå. Du. Ja. Ah. Så kom David här, så får du sätta dig lite mer på hörnet. Men du måste lyfta upp kameran lite. Ja, lite mer. Ja, det blir bra så där. Så kommer du få flytta och sätta dig lite mer där. För att man ser varandra. Och sen den där, ja precis.
Går det bra, David? Ja. Ja, det där blev väl bättre. Ja, just upp stolen där, ja. Det glömde jag ju bort såklart. Christian, hämtar du glas också, gubben? Så att, eller David kanske kan hämta glas när du står där borta. Hello? Kan du hämta glas? Så du snäll? När du ändå står där. Så det blir lite... Jaha, ni hade glas, killar. Ja. Ge mig ett glas då. De däremot dricker vanlig cola, men jag dricker zero. Jag slutade med vanlig cola för länge sedan faktiskt. Men det kanske ser ut som att jag dricker cola jämt. Men det gör jag faktiskt inte. Oftast när man gör mukbang eller om man äter något ibland sån här på helgen. Då kan jag dricka cola zero. Men oftast, tack vare min äldsta son, så har jag börjat dricka jättemycket citronvatten. Jag tyckte inte om det från början, men jag har börjat lära mig att tycka om det. Åh, gick det bra? Åh, fan, tack så mycket. Kommer du nu då, David? Så nu får du sätta det här i mitten. Och se snäll ut. Så, och så har jag min minsting med mig här också. David. Du får säga hallå. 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 Jag tror att du får sänka dig lite, gubben. Du blir lite väl hög. Nej, men... Ja, det där blir bra. Så nu har vi tack. Fast en sak ska jag säga så jag har glömt igen. Ytterligare. Normalt så brukar vi faktiskt också ha... Vad heter det? Guacamole brukar vi ha till också ibland. Och lite andra starka såser. Men inte idag. Det får bli som det blir. Och jag och Christian tycker om såna här majskal. Och lilleman tycker om såna här mjuka båtar eller runda bröd. Jag kan ta den där som är trasig. Så får du dem som är hela. För det finns några till där. Så här blev det. Det blev en matlagningsmukbang idag. Som allt tillsammans tog tid. Nej. Och börja lite med köttfärs. Oh, jäkla varmt. Börja med köttfärs i botten på båten. Oj. Ja, bra att du sa till. För det gör så ont när du liksom kör över tårna på den. Så. Köttfärs. Och sen grönsaker. Kan du ta först eller? Mamma, vet du, jag gjorde det förut. Nej. Nej, jag tänkte göra det förut. Vadå? Vet du, bojen. Ja. Den röda man ska ta. Röda? Ja, den där man ska kunna ta boj. Röd sås, och det är en mild. Vi brukar köpa medium stark oftast. Men den här gången köpte vi mild. Variant. Nu ska vi se. Din tur. Jag ska behöva... Vet du den? Jag har kladdat ner som vanligt. Den där röda. Skopan. Skopan. Röda skopan? Ja, till bojen. Ja, vad är det med den då? Jag håller på att stoppa den i disken. Oj då. Sådär nu. Så, och så har vi röd sås över. Så rödsås, gräddfil, så vill du ha gräddfil, och sen jag, som jag sa, lägger på lite extra majs, eftersom att jag älskar majs. Där. Och nej, inte sist men inte minst, så kan jag inte säga.
ost som Christian har rivit. Lägger vi på lite grann så här. Och nu är det så här. Jag har inte ätit någonting på hela dagen förutom frukost i morse, en macka. Jag bestämde med killarna här att vi skulle, att vi, jag i alla fall, åt ingenting på lunchen på jobbet för att vi visste att vi skulle göra det här idag. Så att, och sen några jalapeño också. Jag tycker ju om starka grejer. Så jag tar på 2-3 stycken på varje. Sådär. Så mina tacobåtar här ser ut så här. Oj, nu kommer de glida. Sådär. Det här gräddfils. Och så det här majsbrödet är gott. Vad är det gräddfilen du köpte Christian idag? Ja. Men den har stått framme, han har inte stoppat den i kylskåpet. Därför blir det lite sådär då. Det är inget fel på den. Klockan är snart 24. Mm. Mm, så jag kom hem från jobbet, vi började laga mat direkt. Att vi alla skulle få mat då, för vi vet inte något på grund av att vi vår planering för det här. Så därför blir det ingen middag heller idag. För nu blir det här frukostlunch brukar man kalla brunch. Eller hur? Vi ser det så. Mm. Och vad för lunchmiddag då? Vad ska man kalla det? Lunchmiddag. Mm. Ja, jag vet inte. Men i alla fall, det här blir våran lunchmiddag. Mm. Ja. Som vanligt med mig. Största grisen i stan. Det är som jag brukar säga. När jag är på jobbet. Alltså jag grisar, vad fan är det? Jag springer och hur nära munnen jag har till tarken så tappar jag alltid på mig. Största grisen som sagt. Känner jag mig just när det blir så här. Mm. Och sen. Jag kan säga så här. Jag har fått jättefina gulliga kommentarer. Från er. Och speciellt en som heter Oscar. Jag var faktiskt väldigt rörd när du skrev som du gjorde. Mm. Jag älskar att laga mat för det första. Jag är ju kock också, fast jag jobbar inte med det, men jag är kock, utbildad kock. Men jag älskar att laga mat, så därför valde jag att göra det hemma istället för att göra det på jobbet. Och sen älskar jag också liksom att ta hand om människor, och då valde jag att jobba med gamla istället för att jobba som kock. Går det bra för dig, gubben? Vad ska jag önska? Ja, och den här killen som heter Oscar, han skrev så söta, vad heter det, meddelandet till mig angående det jag gör och sådana grejer. Jag blev faktiskt rörd och jag tycker det var jättegulligt. Och jag gör faktiskt det här för hans skull idag. Det här med tacos mockbangen. För att han... Vad du med mig? Alltså vad är det för attityd du har? Jag bara skämtar du med. Nej, det gör jag inte. För det är en som tittar på oss och tycker om det vi gör. Och nu gör jag det här för han och hans två söner. Mm-hmm. För att han är glad för att han tycker jag hjälper honom med vardagen när det gäller mat och sånt, och han frågade om tacos och grejer, så nu gjorde jag det. Mm-hmm. För han och hans söner skull. Jag är sånt som person. Jag tycker om att liksom göra folk glada. Och nu gjorde jag det här för Oscar och hans två söner. Och vad heter det? För att han önskade att vi skulle göra det. Så är det. Och som tack för de fina orden han gav mig. Dessutom. Vilken bild han... Har inte du sett den än? Har inte du sett det? Nej. Nej, men det spelar ingen roll. Vilken bild? Det viktigaste är att jag ser det. Vilken bild? Jag kan visa dig sen.
Om du visar en hund. David, jag kan visa dig sen. Okej? Okay? Bra. Jag kan göra något, vad heter det? För han ville att jag skulle göra antingen en tacos eller någon fajitas eller någonting med kyckling och såna grejer. Så att jag tänkte att jag ska göra en annan video ett annat tillfälle, men inte just nu, för nu äter vi tacos, men när jag tänkte på, vad heter de här som du kan göra? En chaladas. Just det, ser du, jag kommer hem från jobbet sidan, för det funkar inte gärna riktigt. Jag tänkte att jag ska göra enchiladas, för det tycker också barn om. Och det ska jag också göra som en, vad heter det, matlagningsmatbank. Ska jag lägga upp, så ska ni få. Ska du få det med, Oskar? För jag kan lova att dina barn tycker om det, och det är ju med kyckling. Gott, eller hur? Jag älskar ju det faktiskt. Just det, sen hade jag ju frågor från några andra. Kan du hämta min mobil där borta, Christian? Jag kan passa på att svara på dem också. När vi ändå är på tråden. Jaha, du kan öppna det på din med. Mm. Var det på den senaste video? Jag visade den Oskar. Ja, men det tar vi sen. Nu ska jag svara på några frågor först. Det var väl en hel del frågor. Där har du en frågor. Sen är det värsta grisen. Den högst upp och den näst längst ner har du frågor på. Då ska jag svara på snälla söta Rebecka, som också är väldigt gullig och ger mig bra komplimanger och såna saker. Och jättegullig. Hon har frågor, och jag ska säga. Har du haft några husdjur någon gång? Ja, det har jag. När jag var liten så hade vi undulater. Vi har haft dansmöss. Katter. Hamstrar, marsvin. Nej, nu är du tyst, hon frågar mig. Ja, men det, du vet inte vad jag har haft när jag var liten. Då får du lugna lite. Christian, nu slocknar den. Sjutton alltså. Vänta. Jag tror att det går. Ja, nu. Vänta. Där. Nej. Jo, så. Alltså, nu förvirrar du bort mig. Kan jag få svara själv, tack? Ja. Bra. Som sagt, vi har haft undulater, dansmöss, marsvin. Vi har haft katter också när jag var liten. Och vi... fiskar har vi haft. Hundar. Och så. Men sen när jag blev äldre och vuxen, då har jag haft hundar. Jag har tagit hand om, vad heter det... misshandlade hundar förut, för många år sedan, för jag ville hjälpa till och göra det bästa för de hundarna, men sen kunde jag inte eftersom att jag hade barn, vissa kunde bli aggressiva och så att jag var tvungen att sluta med det, och så, det är ju synd, men... Men nu liksom på senaste åren, då har vi ju haft kaniner, vi har haft dvärghamstrar har vi haft, guldhamstrar har vi haft, vi har haft katter som jag födde upp och sålde och sådana grejer, så att jag har massa djur. Ursäkta mig lite. Vad? Ursäkta honom lite.
med ost. Då har ni en ostskit. Kristian, du måste sätta den här på längre tid innan den slocknar. För den slocknar bara om man tittar på den. Nej, jag tycker att det är perfekt den tiden. Då kan ingen gå in. Om jag får sitta och dutta här till så går det här på högsta så river massa ost mitt i allt. Jag sa ju ursäkta mig. Om du kollar på tvn, vad väljer du helst att kolla på? Jag tycker om... Jag tycker om att kolla på mycket program. Alltså, jag tycker om att kolla på våra bästa år som har gått i 100 år. Därför det händer saker hela tiden. Jag tycker om att kolla på till exempel... Alltså jag skulle aldrig kunna gå in i sådana där program och göra någonting själv. Men X on the Beach, Paradise Hotel. Jag tycker det är så kul att se när folk beter sig som idioter och gör bort sig. Alltså jag förstår inte alltså, hur man kan göra sådana grejer egentligen. Alltså vara med på sådana program. Men annars så tycker jag om... filmer, väldigt mycket filmer och det ska helst vara skräck, för jag älskar skräckfilmer. Hon är skräckfri. Men... Jag vet, du bara, alltså, du vet bara älskar min telefon när ni gör så, va? Nej. Jag gör det. Vilken som är min favoritlåt? Åh, herregud, det... Åh, herregud. Ja. Den var svår. För att jag tycker om, jag är sån här allätare, jag tycker om all musik liksom. Men om du tar, inte jazz och sånt eller... Men om du tar till exempel nu från Melodifestivalen, vilken är din favoritlåt där? Melodifestivalen, då har jag 3 bra låtar som jag gillar. Mm. Och det var han som vann. Den här John eller vad han heter. Sen gillar jag, han heter John, John va? John Henriksen. Jag kommer inte ihåg vad han heter riktigt, men i alla fall John eller något sånt där heter han. Han som vann Melodifestivalen i alla fall nu då, som går vidare till Eurovision. Sen gillar jag Mohombi, jag gillar också, vad heter det? Arvingarna, för de hade också en jäkla bra låt. Alltså jag är aldrig ätare musik, jag tycker om det mesta. Vilket flicknamn tycker du är finast? Åh, oh, herregud, det där var också svårt. Herregud. Ja, vad heter det? Isabelle. Jag ville att min dotter skulle ha hetat Isabelle Nathalie. Men det ville inte pappan. Pappan ville inte att hon skulle heta Isabelle. Så vad heter det? Det blev inte det då. Men jag tycker Isabelle är fint. Och Nathalie är fint. Ost. Annars skulle jag aldrig ha satt det på min dotter. Kolla, nu släcker man igen. Och jag tackar så mycket Rebecka att du tycker att jag har bra videos fortfarande. Sen hade vi någon som hade ställt en massa här. Fast jag förstår inte varför man frågar såna här frågor om jag har blivit anmäld till polisen. Nej, jag tror inte det. Det tror jag inte att jag har blivit någon. Det är inte vad jag kommer ihåg i alla fall. Men varför såna här frågor? Jag förstår inte det riktigt. Och sen... Har du blivit mobbad i skolan när jag var barn? Ja, det har jag. När jag gick i grundskolan så blev jag mobbad, men jag var inte ens mullig eller stor när jag var yngre, utan det blev efter jag fick mina barn. Sen efter det har jag haft svårt att gå ner, och sen har det hänt massa saker på vägen som gör det. Så jag vet inte hur många, jag kan inte ens regna på fingrar hur många grejer jag har prövat för att gå ner och såna här saker. Nej, men ja, jag går ju ner nu, ja, men det går långsamt, men det ska gå långsamt för att det långsamt, ska hållas. Långsamt men säkert. Men jag var mobbad i skolan och jag vet faktiskt inte varför jag var det, men det var jag. Och det var inte roligt alls överhuvudtaget. Och jag skulle aldrig kunna göra så med honom heller.
Eller vara elak på något sätt heller. Fråga. Oj, jäklar, alltså, jag gillar verkligen inte din mobil. Nej. Sluta kolla på det då. Favomat. Här, tacos. Det är en utav dem, jag har tre favoriter. Tacos, alla varianter av tacos. Spaghetti och köttfärssås. Och sushi. Sushi. Det fick du ju från förra. Ja, vilket land jag är från? Jag är från Sverige. Du är från Sverige. Jag är född här i Sverige. Jag... Du är en riktig banan. Jag är en riktig svenna banan. En riktig banan. En riktig banan. Vad gott med ost. Om jag har några favorit-youtubers. Ja, alltså jag har ju, jag tittar ju på YouTube hit dit till och från. Men jag alltså jo. Jag har en som är från USA och hon heter ju Belovely. Eller hur? Hon och hennes familj, jag tycker de är så roliga. De skojar mycket, de pratar för sig mycket, de äter mycket och dittar om detta. Men det är för att de är dem. Att de är sig själva liksom. Och jag tycker, jag är också sån person, jag är mig själv. Varför ska jag försöka vara någon jag inte är? Alltså det finns ingen anledning. Sen är det inte alla som gillar alla människor och allting hit och dit. Men då behöver man inte titta. Om man inte gillar. Vad fick det att börja med YouTube? Alltså, min dotter började säga till mig, skicka grejer till mig och säga mamma, kolla liksom, kolla på det här Mattmans liksom. Så började jag kolla lite och den första som jag tittade på då, det är en tjej som heter någonting. Page heter hon. Hon heter Page Neo. Eller vad det är. Hon heter något sånt, va? Och jag kollar på henne än idag faktiskt. Jag tycker det är kul. Men jag kollar ju på många andra också. Och så. Men jag kollar runt lite hit. Men hon tycker jag är faktiskt är bra. Sen den här, vad heter det? Familjen Belovely då. De tycker jag är faktiskt jättebra. Det fick mig lite inspiration att komma. Ah, varför kan inte vi göra det? Varför kan inte vi liksom ha... Det här är som en hobby mer här, känner jag. Det är inte som att jag... gör för att tjäna pengar eller någonting, för det har jag knappast kommit, det kommer säkert ta lång tid också, men det är inte därför jag gör det. Jag tycker det här, gör det här för skojs skull, liksom som Oscar nu då, han är glad för att liksom jag kan inspirera honom och hjälpa han med hans barn med inspiration när det kommer till mat och sånt. Liksom det är för att hjälpa, jag tycker det är jättekul. Och sista frågan om jag blivit våldtagen någon gång. Det var också fråga, men ja, det har faktiskt hänt mig två gånger i mitt liv. Och jag har ingen lust att gå in på det, men det har hänt. Absolut. Det har faktiskt hänt. Det var inga kommentarer. Nej, men alltså det är inte det liksom. Jag behöver inte förklara hela situationen. Alltså, det är ingenting som man liksom sitter och skryter med att man har blivit. Man, det har hänt. Absolut. Två gånger i mitt liv. Två gånger för mycket. Ja, och jag liksom... Jag har kommit förbi det så nu och liksom, jag tänker inte gräva ner mig i sånt skit heller. Det har varit redan. Men jag försöker ändå vara glad och pigg och framåt. Mm, ja. Och göra det bästa av allt. Men, ja. Det var de frågorna. Mm. Ni får ju gärna fråga mer frågor. Jag tycker det är kul att svara på dem. Men sen om ni kommer, om jag var med polis... Polisen har inte varit inblandad. Jo, jag har varit väl inblandad med polisen genom att jag anmält situationer som har hänt med mig och sådana grejer de angående våldtäkter och sånt som du frågar om. Men, och sen finns det andra saker i livet som man kan så. Men det är inblandat från vad det var. Men... Oj. Var det gott, gubben? Ja. Det är att du har mer där, men de är lite trasiga. Men det finns en som är lite... Ja, men jag äter som bestick med. Jag tyckte också. Gör det? Ja. Då, det finns massa så smulor du kan äta tillsammans med. Men hallå, det där skulle jag göra. Ja, förlåt, jag visste inte. Jag vill ta med dina grejer. Mm.
Såg du hur länge det har varit, eller? Ja. Mm. Vi har snart suttit i 40 minuter. Här bara? Eller allt? Nej, sammanlagt tror jag. Ja. Mm. Wow, men känns det inte som 40 minuter. Ungefär, tror jag. Ja. Mm. Jag älskar tacos, som sagt. Ja, jag älskar inte tacos. Mm. Någon som ska ost? Någon? Någon? Ingen? Nej, jag ska bara ha det här, sen ska jag ost. Det här får du inte typ i två delar. Så det är ost? Nej. Oj. Men det lossnar ju. Oh my god. Men herregud. Oj. Fan, så var min gris. Men alltså skitsamma, det är bara städ efteråt. Men det är så här med tacos, man får grisar. Det är liksom inte som man kan göra så mycket åt. Det är bara städa efteråt. Au. Mm. Kvar. Nu hänger jag inte med. 40 minuter. Är det 40 nu eller? Ja. Mm. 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 Servett. Mm. Du ska få det, gubben. Servett. Min gud, alltså det bara åker igenom. Jag har typ ost. Alltså att andra ditt ansikte ska formas som en ostbit. Forma ditt ansikte som en ostbit, sa du det? Nej, du inbillar dig. Nej, för att det kolla på din tallrik då. Varje smula är ditt huvud. Ja, han tog ju hela osten. Ni vill ju inte ha ost. Får jag ta det? Ja. Ja. Väl och majs. David. Vad åt nu? Mamma, vill du ha mer majs? Är du klar eller? Nej, jag vill äta upp majs. Och sen är jag klar. Jag bryter av den här. Jag måste få upp det här. Mamma borde vara... Nej, Christian borde vara en osthuvud, du borde vara en majshuvud och jag borde vara en majshuvud. Nej, du borde vara sushihuvud. Sushihuvud. Kolla, nu börjar jag växa som en ost. Nej men David! Okay. Mm. Ursäkta mig då. Ja, det var de två. Och det var... Ja, så. Nu har jag ätit två, det räcker för mig. Så, då kan jag ta majs. Nej, låt det vara. David, varför ska du hålla på? Jag vill ha majs. Ja. Vadå, jag vill ha majs. Vad ska jag säga? Men i alla fall, nu har vi gjort en... Mukbang
Jag ska göra nästa gång en annan, som jag sa. Så ska ni få det också. Ni får ursäkta, det känns som jag pratar vatt. Jag är trött för jag har kommit från jobbet nu för en stund sedan. Men som sagt, nu är jag mätt och jag hoppas att ni blir nöjda med det ni har fått. Och jag tycker det är lika kul som vanligt. Och ni kan, vad heter det, skriva på... Skriv gärna ner det, vad ni frågar och vad ni vill och allt vad ni tycker och det ena och det andra. Sen har ni ju min YouTube Instagram som jag skriver där ner. Nere på kommentarsfält också. Och vad heter det? Som sagt, det är fett, jag kommer inte ens på vad jag ska säga. Men i alla fall, och vad heter det? Hoppas ni blir nöjda. Så ses vi i nästa snart video. Igen. Vi ses i nästa video. Ni får ha det så bra. Vi älskar er. Puss, hej! Hej då!